Hallå, hallå! Vi är tillbaka i Better Minecraft. Och det här är väl, ja, säsong 3 kan man väl räkna sig som. Det är alltså Fabric-versionen av Better Minecraft. Vilket är en väldigt annorlunda version har märkt av Forge, som jag har kört tidigare. Både Plus och den vanliga Forgen. Utan, de har gjort om världen ganska mycket. Den andra världsgenerering, det är inte lika mycket byggnader och skit ute i världen som jag märkte. Det är mycket så här luftskepp och sånt här märkt. Men även sådana här häftiga biomer som den här. Här har ingen aning vad det är för någonting, men det finns två coola grejer här som jag skulle vilja kolla in. Och har ni missat vad som har hänt hittills så finns det en sparad livestream på typ 2,5 timme eller vad det är för någonting. Så ni skulle kunna kika in. Och det är då jag samlat ihop allt vad jag har här. Diamanterna och min backpack och lite skit då. Så vi har dels den här, men sen såg jag även här under. Titta här, här är någon sorts bricksbyggnad som jag skulle vilja ta mig in i. Och det känns som att det här är en, jag vet inte. Det kan inte vara en sån här stronghold. Det kan vara det. Jag tror inte det är det. Men vi ska ta en titt på den här först, för den här verkar spännande. Den här är minst. Och det andra blir ju som ett riktigt stort äventyr. Så vi ska ta en kik på den här först. Gillar ni Better Minecraft? Då finns det ju en liten tumme upp-knapp ni kan trycka på där nere för att visa att ni gillar det. Så kan ni även skriva en rolig kommentar också. Om ni vill det. Oh gud, här. Är det här ingången dit kanske? Oh, så kan det vara eventuellt. Men här kommer jag ju inte ner om jag inte gör så där. Jag har ju mer vatten här då. Jag kan ta en till vatten. Ändå hade en till hink på mig. Jag hittade ett hus alldeles nyss. Där det fanns en tom hink. Vi går ner här. Så kikar vi läget. Vad är det här för dungeon? Okej, vi har alltså Drowned här. Ta sönder den här. Tror inte jag kommer behöva en drowned spawner. Vad är det här för någonting? Det här ser jättefarligt ut. Det ser ut som en värsta superfällan. Om man skulle hoppa ner där så skulle man nog dö deluxe. Eller är det här någon typ av... är det här kista förresten? Ja, det var det. Fast kol här i. Fast det är fler kister då. Det här är dungeon som jag inte sett tidigare. Åh, här kan man öppna. Eller ta sönder den här helt. Kan man också göra. Det här känns som att det här leder ut till en vanlig grotta, men man vet aldrig. Det här gjorde du nog inte. Oh, en stjärna. Vad är det för något då? Det var en soulstar, just det. Alright, men det leder nog vidare där. Men jag är lite nyfiken på vad det här är för någonting. Vad händer nu om vi... Vänta, du fick... Nej! Har vi brokers på... Oh my god, vi kan nog göra någonting med de här va? Spirit. At spirit, vad har vi då? Vi har soul crystal. Unbound. Så om jag fångar in en själ i den här, då kanske jag kan högerklicka med den på en broken spawner och få en soul cage kanske. Jag kan inte göra något, jag får googla på hur den där funkar. Man kunde inte trycka på dem. Jag lägger in den i fickan så länge. Men jag undrar med de här, om jag nu skulle typ slänga ut lite såna här grejer, aktiveras det någonting? Är det någonting här under? Det skulle vi skulle kolla. Nej, det är silverfish. Usch. Sånt där gillar jag inte. Nej, nu kommer de. Ah, tänkte väl det. Någonstans där var det TNT alltså. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Aj då. Kommer du här och tönta dig? Sluta tönta dig, din tönt. Okej, okay, ja, nu är det ju ofarligt att gå in här. Vi har lite mer järn, men det skiter jag i. Ta en titt här igen då. Här är en till sån här. Jag skulle vilja låta en till silverfisk förstöra den här då. Eller ifall jag går in själv. Där kom den. Okej. Okay. Rediga fällor här alltså. Damn, okej, vi kan gå in här. Och det är värsta kryptan här ju. All right. Finns det något i den här? Tänkte ju att det ser ut som... Aha! Ser ut som en liten kryptebit. Fick jag en till sina spawner. Det här tyckte jag var coolt, att jag fick en broken spawner. Jag känner igen det från andra moddar sedan tidigare. Och då handlar det ju främst om att man fångar in så här själar och sätter då i... Eller man fångar in mobs. Och sätter in i spånarserna. Mm. Men det här är coolt. I like.
Den här pilbågen skulle jag kunna laga med den där, om jag får tag på den. Så. Jag hittar nämligen en slott här, så man kan trycka på, jag tror det är G. Så fick man en, ja precis, så har man liksom extra slott för pilbågen. Man kan även hålla in Shift G tror jag, och på den där. Och så får man fram svärdet. Men jag vill ha det i en slott, men ifall man inte vill ha den liksom i hotbaren så kan man göra så. Jag har ingen aning vad jag ger mig in på här. Är det en bebis zombie? Okej, okay, så det är husk här. Det här var ju en stor dungeon. Det var ju trevligt att börja mitt äventyr med en dungeon. Men det här med spirits skulle jag verkligen vilja ta reda på hur det funkar. Så jag kanske bara ska pausa lite här och googla på den tror jag. Precis som jag misstänkte så används de här för att fånga upp en mob och sätta in i en soul cage. Och för att börja med den här modden så måste vi ta oss in till Nether. Och jag tror vi har Better Nether här. Det är en ganska cool mod som har gjort om hela Nether. Så det första jag måste göra nu det är att vi ska gå ner i grottan här. Och så ska vi hämta upp lite obsidian och göra en portal till en Nether. Vi ska gå ner här i lilla gången som jag gjorde i streamen. Och så ska vi ta oss ner till lavanivå. Vi ska simma in här. Så. Vi tar oss ner ännu längre ner. Oj, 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 vad långt är vi nu då? Eller är det här längs... Är det här jag var? Håll på. Jag kommer inte ihåg. Jo, men här var det ju supergrott system, ja. Här har vi en lava. Men jag behöver ganska mycket lava. Jag behöver ett lavahav. Så det är väl främst det jag ska leta reda på nu. Och typ ta mig längre ner här tiden. Jag tror inte jag kom... Oh, här kanske man kan komma längre ner. Här ska vi se. Oh, gud. Så, det blir bra. Här! Ska vi se. Här var det lava deluxe, du. Nej, det var bara en. Men det kanske finns... Nej, det här var ju... Det här var ju... Röv. Det här var ju inte så bra. Det var inte alls bra. Jag ska leta reda på lava i alla fall. Någonstans här finns det stort lavahav. Till exempel här inne ser man ju. Jag har vein mining. Jag såg att det fanns inbyggt här. Om man tar på controls och sen söker man på vein. Nej. Eller? Där, vein mining. Activate heter den. Page up har satt på. Jag har den på musen. Vi vet inte om den funkar på... Nej, det funkar inte på block. Men funkar på ores då, eller? Nej. Är det något mer man måste fixa in? Ja, det är någonting mer. Måste man ha vein mining på verktyget kanske? Vein? Ja, ah, just det. Vi måste ha en enchant som heter vein mining, precis som på det förra Better Minecraft. Men vi ser ju här på kartan att det finns lava någonstans här inne. Så om jag bara tar mig in här så finns det nog ett liten lavapöl kanske. Och sköp! Det är härligt ljud. Pash, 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 pash. Så då, exakt så låter det. Ska vi ta och hälla ut lite mer vatten här. Och förvandla allting till obsidian. Sen har jag ju faktiskt en diamantpicka på mig som jag kan använda för att få upp det här då. Jag vet inte ifall det är lava här under också. Nej, det verkar vara ett lager med lava. Det här kommer ju ta tid. Men jag ska gräva upp det här nu. Oh my god, det kommer ta jättelång tid. Och inte vein mining heller. Okej, okay. Ice Bucket Challenge. Vi har första obsidianen. Tjöliho! Tillbaka upp på ytan. Och det vi letar efter nu är precis det där som vi har där. Det är gravel. Gravel ska vi ha. Vi ska ha massa gravel. Nej, vi ska ha flinten bara från den. Och sen ska vi tända upp den här portalen. Och se vad som finns där i. För det vi vill ha är soul sand. Och där fick vi en sån. Nice. Soul sand och jag tror det var sån där blåa warped. Jag måste kolla vilket typ av block det är. Men ifall det är warped fungus eller om det är från träden. Jag tror att det kan vara typ löven från träden kanske. Undrar om jag har... Jag ska nog ta med min hoe tror jag. Typ man gör en järnhoe till exempel. Kan vi göra. Jag har ju en stonehoe där. Men den här kommer hålla mycket längre om jag ska vara i Nether en längre tid. Så applicerar dem där. Och nu jävlar, nu drar vi in i nedrans Nether. Kika läget hur det ser ut här. Åh, hej ho!
Då kör vi! Oh. Oops. Okej, det ser bra ut. Jag fick börja med Soul Sand, vilket är väldigt, väldigt bra. Vi plockar på oss några sådana här. Vad står det här då? We need to go deeper. Incendium. Explore the terrifying and rewarding Incendium Nether. Okej, är det en biom jag är kanske? Enter a mutated Nether biome. Coolt, okej. Men, här kommer jag upp. Bra, då kan vi ha typ en trappa här kanske då. Av något slag. Undrar om jag kan göra trappa av de här blocken. Det vore ju otroligt smidigt. Så, bygger vi upp en liten trappa här. Och... pappa, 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 oj, pappa, pappa, pappa. Hej! Här slogs jag mot ett skelett nyss och där är ett till skelett hela tiden. Här har vi benblock, vilket är jäkligt bra. Vi måste bara sätta ut en sån här... portal, på att säga. Men waypoint. Jag får hitta inte orden, det är så spännande. Sätta den här. Create waypoint. Hem. Oj. Redigera. Hem. Nether. Så. Fundera på, för jag såg Soul Sand där uppe. Eller så här, Soul. Blå Soul. Soulfire. Heter det där? Soulfire. Det är en sån man ska slänga in grejerna i. Men man ska ha någonting mer också. Så jag funderar på om man ska ta med ändå... de här grejerna. Ja, de här kanske. Så se vart jag har alla grejerna. Vart fan har jag lagt det? Jag har broken spawner där. Men var det något... Nej! Nej, precis. Jag måste kolla upp det. Men det är broken spawner jag ska ha. Och sen skulle jag ha den andra. Den här grejen får man skapa genom att slänga in någonting i solelden. Jag måste bara kolla upp vad det var för någonting. Oh! What is this? And what is this? Ser ut att bara vara en vanlig byggnad, men river man ner den här så kanske det kommer något coolt. Reeds block. Better nether. Okej, vi kan ju stega av det. Det är som trä då. Okej, slabs. Okej, det är byggblock. Och Reeds door. Den dörren kan nog vara ganska snygg, för den var lila. Jag gillar lila. Det här är reeds, ja. Reed var ju det man kallade för sugar canes förr i tiden, när jag började spela Minecraft för 100 år sedan, 10 år sedan kanske. När det var nytt. Då hette sugar canes reeds. Och här har vi då reeds. Och de här borde vi kunna odla hemma. På soul sand. Jag har massa soul sand hemma. Jag har typ en stack soul sand. Så vi tar med oss lite reeds. Och så ser vi då vad vi kan göra med det här. Vi kan ge socker. Ja, det är så sugar canes, fast det är nether. Oh, okej. Okay. Nether reed och sån med nether ruby sword. Ja, det finns nether ruby. Vad coolt. Det finns lite sånt coolt också här. Vi har vårter. Wart seed. Okej. Okay. Som man inte gör någonting med. Som blir större tydligen. Vi tar med de här också. Wart seeds. Om det är samma. Vi kan försöka applicera dem hemma kanske. För att se om vi kan ha dem till någonting. Det jag vill åt nu är ju blåa vårtblock. Såna här tror jag jag ska ha. Endermite powder. Wow, okej. Okay. De där är arga på någonting. Vi ser göra det. Ah, inte mig va? Det är med. Det var mig. Det var mig du var arg på. Damn. Damn it. Ah, ge mig en pärla där i alla fall. Nej, okej. Okay. Det var ingenting då. Men undrar om jag ska ta dem här. Jag tror jag gör det. Det jag behöver är ju också... amethyst cluster. Det är en sån här jag ska ha. Och den här kan man ju inte ta. Utan den här måste man ha silk touch för att ta. Och det är lite kast, kanske. För det kommer betyda... Kan jag träffa dem här? Jo. Det betyder ju att jag måste skaffa silk touch på min pickaxe innan jag kan börja göra någon sån här soul shard chauffräs. Så det är lite tråkigt. Jag tänkte att jag kan komma igång med det idag. Men nu har jag sådana i alla fall. Warped block. Jag tror det var sådana jag skulle ha.
Jo visst var det sådana vi skulle ha. Typ sådana här som är här i marken till och med också, såg jag nu. Behöver inte gå upp till träd och få hämta dem, utan vi kan bara plocka dem direkt här. Så det man ska göra är att man ska placera sådana här runt en soul cell och sen kasta in en sån amethyst. Cluster. Då får man själva soul grejen då. Men jag får ju inte sådana än. Jag kan ju inte göra någonting med det än då. Så att det jag måste göra först och främst är att kunna göra en broken spawner till en soul spawner. Och det gör vi genom att vi eldar upp så här så vi får blå eld. Och sen ska vi bara slänga in den här i den. Och då får vi då en... Ah, nice! Vi gör så med alla. Så, soul cage. Så de här ska vi kunna använda då, om vi placerar ut dem sen. Så kan vi göra det här till en riktig spawner. Men då kräver vi då amethyst cluster. Så någonting sånt får vi då börja hitta. Jag vet inte om man kan hitta det i kistor, tydligen inte. Man klickar på den här och händer ingenting. Utan vi måste nog få silk touch och hitta en sån här amethyst nere i... under marken. Men nu ska jag undersöka lite mer i Nedde vad som finns då. Nej, ändå här. Jag har ju hittat den här fina skogen där det finns mycket endermen. Det står tre här, men det är ju det jag var nyss vid den här konstiga grejen. Har vi inte min markör här? Där uppe, jag var jätteblind. Vi har en stor byggnad här som vi skulle kunna kolla på. Och även ett hus här i lavan. Men den där verkar ju mer intressant om vi går ner dit. Det är ett stort hus. Det ser ut att... Det är ju en massa endermen här. Det såg ut att vara någonting som man kunde gå in i alla fall och kanske mörda lite mobs och så. Jag ska bara mörda av en enderman här då. Kolla. Jag har fått en enderpearl än så länge. Och enderpearls behöver jag för att göra waypoints. Waystones. Såna här. Sen behöver göra en Abyss Watcher, vilket är enderpearl och sen flint då. Och sen kan man göra waystones. Jag har aldrig hittat de här i byarna, så jag tror att de har gjort om lite i den här versionen. Waystones brukar annars finnas i typ alla byar som finns i hela världen. Men här måste man nog göra dem, tror jag. Så det är bra om man mördar lite endermen här då. Men det är ganska bra ändå att nu hittar jag ju liksom en sån här skog nära min spawner. Kom då. Skrik, kom upp istället. Jag är här. Hörru, jag är ju här. Sluta försvinna till den, där är du. Dö. Okej, ingen enderpearl. Som sagt, det var tur att jag hade min portal nära den här skogen. Så jag kan gå hit och mörda endermen. Kan typ grinda lite endermen någon dag och se hur det går. Skulle vilja göra en väg istället för att springa på soulsanden. Men nu ska vi se, ska vi gå tillbaka och sen ut i världen och försöka leta reda på någon sån här kluster? Eller ska jag försöka få tag på en silk touch pickaxe? Det kanske är det som är hela grejen. Vi går tillbaka i alla fall, för Nedder är inte så jättekul. Det finns ju grejer som man vill ha där, men jag vill liksom inte spendera min tid i Nedder. Så lägger oss här på den här lilla sängen. Som är så fin i regnbågens alla färger. Ja, och de var fina. Så. Oj. Jag äter lite mat. Är det där en svamp för övrigt? Eller vad är det för någonting? Jag har inte tänkt på vad jag har för vitt där uppe. Hej grisen, bor du här? Det ser ut som en svamp. Det är någon jättelång svamp bara. Ja, det var inte roligare än så. Det var bara en svamp. Svampstäm. Men gud, det här var en konstig biom. Gud, det här var lite mysigt faktiskt. Det här var faktiskt jättemysigt. Åh gud, vilken mysig skog. Ja. Ska jag gå till en by och försöka få tag på lite mer emeralder kanske? Jag har ju mitt fletchingbord och jag har några startemeralder. Och det jag skulle kunna göra är att fixa en fletcher och byta pinnar. Då får jag emeralder. Och vi kan börja byta till oss lite bättre grejer. Plus då kanske böcker skulle vara bra att ha. Så jag kan göra ett enchantmentbord. Och en diamant också. Jag har ju ingen diamant kvar alls. Om jag inte kan grinda sönder den här till en diamant. Men det kan jag ju inte. Slösa ju upp allt det där på hjälmen som jag inte behövde sist. Ja. Jag har ju byar. Här nere har jag. Woodworker har grävt ner där tydligen.
ha en by där uppe också. Den här är lite närmare. Så vi skulle kunna gitta direkt ditåt och börja byta med dem. Oh! Jag hade nog fel. Den spånar i vissa byar. Inte de byarna jag har varit i alla fall. Eller jo, den här har jag ju varit i, men jag måste missa den totalt. Gud vad skönt, då har jag en waystone. Det är asbra. Så nu behöver jag bara göra en till waystone, så kan jag åka fram och tillbaka till den här byn eller någon annan by också. Jag har stängt in en woodworker här förresten. Så det jag håller på med just nu är att jag håller på att samla ihop en massa såna här träslag jag kan göra. Så jag gör pinnar och så byter jag pinnarna mot emeralder. Och så blir jag rik på det. Så det är jättebra. Jag ska gå och hugga lite träd här. Och så ska vi byta en massa jäkla pinnar med den här snubben. Sen ska vi även försöka göra en lectern. Och jag funderar på hur jag ska få tag på sugar canes. Jag hade ju reed hemma, sån här dead reed. Men jag vill ha vanliga sugar canes och jag har inte sett det. Det brukar finnas ganska ofta längs de här floderna som finns i Minecraft. Men jag har icke sett en enda liten sugar cane, så jag vet inte vad. Aj! Knäcker lårbenshalsen här. Finns det några sugar canes här då? Sugar cane, vart är du? Nej, du är ful. Hä? Men ja, det här är nog mitt liv nu helt enkelt. Ska göra en massa birchlogs, sen gör vi så här. Hä, så. Whoop! Oh, jäklar vad pinne jag har. Nu ska du få se. Lille gubbe. Nu ska vi... ska vi levela upp dig. Nu har jag 6 stycken emeralder. Och då fick vi då 2 emeralder till en bow. Flint till en emerald. Vi kan även fortsätta med det här. Vilket inte är särskilt bra byte nu längre. För nu har han ju tröttnat på det. Så då får man byta ut det. Vi kan ta med oss den här. För den här behöver vi inte längre här borta. Det får vara allt för idag hörni. Tur att ni... kul att ni kunde komma och titta på denna video. Idag. Jag hoppas ni har haft trevligt. Vi kommer fortsätta med Better Minecraft. Och får vi se vad vi hittar på. Jag ska ju försöka få tag på sugar canes. Och sen ska vi göra enchantment table och grejer hemma. För nu är jag snart level 30 som ni ser där. Och vi skulle kunna få silk touch. Och börja göra en sån här spawner. Och jag är ganska nöjd att vi gjorde en sån här soul cage idag, i alla fall. Vi hann med det. Så nästa steg är ju amethyst cluster. Som vi ska slänga in i soul elden. Och sen kommer det bli epic peppig. Hej lilla grisen. Kommer du här? Ska du bo här också? Ha det bra allihopa. Ses imorgon. Hej då.